Vi måste kunna lita på varenda detalj. Därför väljer vi våra råvaror och våra material med omsorg. Jag heter ju Adam Söderström och är coach för svenska bagarlandslaget. Och har tävlat med svenska landslaget, även tävlat i svenska mästerskapen. Ja, det här med tävlingsbakning är ju lite av en materialsport. Så att vi måste ha det bästa möjliga för att kunna prestera så bra som möjligt. Det handlar om tidseffektivitet bland annat, och det är även någonting som är jätteviktigt i en produktion. Att det ska bli kostnadseffektivt. Att saker ska gå snabbt och smidigt, och vi vill såklart använda det bästa vi kan få tag i. Jag tror inte att det är jättemånga som faktiskt tänker så mycket på vilket papper de använder. Så det är superviktigt vad vi har för papper.